Klokka 12 rör dig. Så ja, upp med huvudet. Ditt grepp där, på med höger. Och jobba med vänster handen. Upp med höger igen. Det ligger utanför. Stå höger, stå höger, kom igen. Loss med din höger hand. Där ja! Håll i höger nu, släpp inte den! Klara! Håll i höger! Kom igen! Och nu sätter vi fart, dra på dig! Kontra den, kom igen! Kasta, kasta! Bra! Snacka in den under halsen! Jobba med höger handen! Öppna upp för synagen, kom igen! Kom igen nu, Klara! Kom först! Ja, nu rullar vi, kom igen! Snärta in den undrande saka! Klara! Vänta inte, kom på din synagen först, gå vänster där! Kom igen nu! På med höger igen! Ja, ja, och nu är den öppen! Nu är den öppen, kom igen, sätt fart! Hon vågar inte hålla det där. Nu kloss din höger hand och börja om. Kom igen nu, Klara. Loss med din höger. Kom igen. Jobba. Thank you.
Är det hon som är Yeah!
Ja, hur bra som är. Sen kan jag nästan ha kött. Ligger mitt upp och kvar där borta. Five minutes.